Oh my god. Jag kokade. Jag satte på fel platta. Roligt. Här är mina coolaste glasögon. Coolaste glasögon. Här brukar jag ha mina... Ölburkarna. Så att de blir röjt så inte luktar någonting. Här är detta slöseri. Miljö. Jag är ju miljöpunkt alltså. Försvaret. Det har varit bra miljötänk. Här har man öppnat frysen. Här inne lyser inte ens. Här har vi glass. Ingen god glass. Här har vi is. Grönsaker. Här. Is. Nu tänkte jag faktiskt spela. Watch Dogs 2, nu ska jag ta den här bilen. Jag vet inte det nyaste spelet, men jag kör omkring i San Francisco. Oj, jädrar. Måste den på lagning. Ah, nu är det avstängt. En tavla. Måste signa den. Nej, usch. Ah. Dålig penna. Här är alltså en av de skönaste pennorna jag... Nu ska vi se här. Ja, där är en skön. Så skön. Här har jag skrivit... För att skriva en text. Så bra är det. Hej, du sa du kände alla som skulle komma på festen. Jag tror det är jättebra att ha Electrolux hemma. Nej, texten var bra.